Ja, bloggen står här med tre gamla Uppsala-spelare och ansikten som vi känner igen. Niklas Högberg, Per Samuelsson, Erik Ström. Hur är det att vara tillbaka i främmande tröja, om man ska säga? Vad säger du, Erik? Ja, jag fick den direkt. Det är skoj som tusan. Det var 5 år sedan tror jag kom till, sist jag var med här. Och har väl pratat om att komma ner med ett Uppsala-lag, men inte blivit av. Det är en bit att resa, så jag hör väl lite mer entreprenör än vad jag är, så han har fixat det här. Så. Ja. Men det är kul. Vad säger du, Niklas? Kul att vara här med... Du har ju avgjort den här turneringen en gång, kommer jag ihåg. Ni 0-6 var mot Rynningen. Ja, precis. Det är en rolig turnering, absolut. Ja. Så bra att vi fick ihop ett gäng, kan man säga. Vi får, men ja. Äntligen går det bra i alla fall. Jag skulle ju säga det, Per. Ni får 7 man. Orkar ni en hel turnering med det? Eller har ni fler att ta in på onsdag om ni går vidare? Vi har alltid en del överraskningar på gång, så är det. Nej, men det tror jag. Vi kommer in mer och mer i futsal-tänket här och försöker växla tempo i matcherna. Så det är inga problem än så länge. 2 övertygande seger hittills mot Serot och Ljungström. Vad tycker du om insatsen? Nej, det tycker jag. Vi har spelat väldigt bra. Framförallt tycker jag vi har ställt om väldigt bra och nu har vi hittat vårt försvarsspel också. Så det ser bra ut. Ja, ni fick göra mål alla tre. Vad säger du, Erik? Vilket var snyggast? Jag tycker nummer 5 mål i gult var ganska snyggt. Men alla gör sitt bästa. Niklas? Ja, men tanke på att det var Ström som gjorde mål så måste han ju få det. Det är ju så. Vi andra är vana. Det är inte farligt då. Ja, ni går vidare, lär ni göra nu eller? Vad tror du? Ja, vi får se här. Vi ska möta IFK Kumla först här, så får vi se. Sen tror jag vi kan börja prata slutspel. Slut. Erik Moberg, vad gör han för laget? Är han materialer så? Nej, han är lite allt i allo, men Erik har stor rutin här inne så han är viktig. Det är bra, lycka till. Ja, tack. Tack.